Hej och välkomna till cirka 30-35 minuter. Låt oss kalla detta ett samtal kring temat havet som resurs. Jag heter Göran och är ansvarig för initiativet Hållbara hav. Ett initiativ startat tillsammans med kronprinsessan Victoria. Vi finns där bakom och nu vill titta mer sen. Och där vi samlar på ett tvärvetenskapligt sätt intressenter från såväl näringsliv, det offentliga som från non-profit-världen. Det är sagt om det. Nu ska vi prata och framförallt lyssna lite grann på dels Lisa Emilia Svensson som är havs- och vattenambassadör. Heter det väl? Ja, korrekt. Och sen har vi, och alltså kopplat till Miljödepartementet. Sen har vi också Mats Eriksson som är vd för Sweboat. Som alltså samlar båttillverkare kan man säga. Havet som resurs är ett ganska brett område och man skulle kunna inte bara lägga en halvtimme utan många timmar på det. Vi ska försöka koppla det lite grann till någonting som är lite övergripande som heter Östersjöstrategin, EU:s Östersjöstrategi. Men tydliga kopplingar till villkoren för svensk båtliv och skärgårds- och kustområden. Ska vi lägga en bas först så kan vi ställa den obligatoriska frågan. Hur är det med båtinnehavet, Lisa, om vi börjar med dig? Jag har en liten rånasjulle som är 5 meter. Lisa är alltså från västkusten om det är någon som har missat det. Och född mer eller mindre på en båt kan man väl säga. Du är uppvuxen i båtlivet. Jag kunde nästan simma innan jag kunde gå. Ja, det är ett bra tecken. Mats vet vi naturligtvis med tanke på hans jobb och allting. Men du kan väl utveckla det lite. Jag var 2 veckor gammal när jag satt i en trissjolle första gången. Och på den vägen är det. Seglare kan man väl säga som just nu har motorbåt. En Buster Magnum heter en sån här aluminiumbåt där inne. Och så har vi en liten optimistjolle och så har vi en liten roddeka med en 8 hästars motor på som vi tar och sticker till affären och köper glass med. Och igår så meddelade Mats faktiskt i en debatt här att han heller inte har någon bottenfärg. Just det. Utan tvättar mekaniskt då. Just det. Ett bra föredöme. Hur är det med dig Lisa på bottenfärgen? Ja, alltså vi har ju inte börjat den processen ännu så att det blir väl att överväga om det finns en båt. Båtbottentvätt i närheten. Det är bra. Mm. Sen på eftermiddagen här senare så kommer ju en beskrivning av en teknik som handlar om att skrubba botten med ett speciellt verktyg. Står där borta, heter Skrubbis, de som är intresserade. Ska vi börja med Lisa först så har jag en grundfråga. Havs- och vattenambassadör. Det är då om jag förstår, du är utsedd av regeringen. Vad är ditt ansvar och vad ska du åstadkomma? Jag jobbar med våra miljöminister så att jag förstärker hennes område på just havs- och vattenfrågor. Och när man är ambassadör för ett land till exempel, då företräder man det landet i alla intressen som skär tvärs över policyområden. Och när man då är ambassadör för havs- och vattenfrågor så skär jag tvärs över olika policyområden, forum och organisationer vad det gäller just hav och vatten. Och vi vet ju att hav och vatten kanske skiljer sig. Havet är havet och sötvatten finns på land. Men det är väldigt många frågor som relaterar kring de utmaningar som finns. Till exempel avrinningsområden ner till Östersjön. Så att man adresserar de här frågorna på ett horisontellt plan istället för i en speciell policyfråga. Så det betyder att du famnar salt, bräckt, sött, stilla och rasande vatten? Så kan man uttrycka allting. Det. Absolut. Okej, vi kommer tillbaka alldeles strax. Mats, berätta, vad gör du och varför? Ja, jag kanske är båtambassadör. Jag ska be att få kalla mig det i framtiden. Lite så är det faktiskt, skämt åsido. Sweboat är ganska typiskt branschförbund. Många av de företag som ställer ut här runt omkring är våra medlemsföretag. De är nästan 400. De förser vi med kunskap kring juridik och miljöfrågor och vi ger ut så kallade branschråd kring CE-märkning av båtar och allt sånt där. Vi har väl 3 områden vi jobbar med kan man väl säga. Att vi hjälper dem med rådgivning och att vi hela tiden höjer kompetensen på dem så att de blir mer och mer trovärdiga gentemot sina kunder. Vi säger för ett tryggt båtägande anlita en Sweboat-medlem. Så vi har en väldigt massa kriterier. De måste ha varudeklarerade båtar, de måste ha miljöpolicy och så vidare. Har gått en kurs i konsumentjuridik. Annars får man inte vara medlemmar hos oss.
Och sen marknadsför vi båtlivet. Där kommer ambassadörskapet in. Vi vill få in fler människor i båtlivet och upptäcka det fantastiska. Okej. Nu ska vi försöka få ihop de här två delarna. Och det är inte särskilt svårt egentligen. Mats ska få utveckla läget för svensk båtnäring. Man kan väl från min horisont då, som är båtägare, konstatera att läser man tidningar och annat så är det ett problem i båtbranschen på många sätt. Inte bara, det finns ju naturligtvis ljusglimtar också. Men det som inledning och parat med det som heter EUs Östersjöstrategi, som Lisa är duktig på, så skulle jag vilja se om ni kan tillsammans peka på någonting som gör en förbättrad, ett förbättrat läge för svensk båtnäring. Östersjöstrategin är, om jag förstått det rätt, man har valt ut besöksnäring och turism som ett utvalt specifikt område. Vad konkret kommer det att kunna innebära, Lisa, om det är ett av fem utvalda områden från kommissionen som kan generera någon form av positiva effekter på det vi pratar om, till exempel, som berör Mats och hans medlemmar? Nu väntar Mats med spänning. Han kommer annars ställa krav. Så att... Spännande. Ja. Nej, men om man tittar på Östersjöstrategin så är det ju ett policydokument där man, just precis som du säger, har valt ut den här reviderade handlingsplanen att turismsektorn är en prioriterad sektor av flera anledningar. Dels vad det gäller just att skapa jobb och tillväxt och utveckla skärgårdsmiljöerna kring just havsmiljön. Men sen också det andra benet är ju då den hållbarhetsaspekten, alltså miljöfrågorna, i att få igång den i skärgården och utveckla havet och skärgården som en resurs. Och idag, om man tittar på turistsektorn, så är det kanske en ganska splittrad näring med en hotell- och besöksnäringen, hotell där man sover, och sen är aktiviteten och upplevelser någonting annat. Och om man tittar turistsektorn från ett båtperspektiv där man har en egen båt, så är man ju faktiskt turist också. Man besöker öar, skärgårdar, naturhamnar på något sätt. Och att konceptualisera de här delarna, det vill säga boende, aktiviteten, upplevelsen, restaurangen på något sätt. Och att få ut folk framförallt i skärgården. Det tror jag är jätteviktigt. Att man ger också större möjlighet och kunskap om vad som finns i skärgården. Och att utveckla nya målgrupper. Och där kommer ju då förstås båtägarna in. Och man kanske också hittar nya målgrupper. Alltså mer en köpmark, alltså en marknad för produktion av båtar. Och då är ju frågan förstås vilken typ av båtar man vill ha när man åker ut i skärgården. Det kanske inte alltid är de här jättestora segelbåtarna heller. Nej, vi vet ju så undersökningar att de flesta använder sina båtar för dagturer. Mm. De flesta av de båtar ni kan se här inne, det är dagtursbåtar. Man sticker, oj, nu kommer en vagn åkande. Man sticker ut över dagen, man vill fiska, bada, ta sig till en krog, äta lunch eller faktiskt gå på någon konsert eller något sånt där. Och jag tycker det är rätt mycket glesbygds problematik i det här som kan vändas till möjlighet. Att vi säger att vår bransch omsätter 5 miljarder ungefär i båtbranschen, det som är kärnverksamheten. Men den omsätter upp till 15 miljarder om man räknar med sjömackar och lanthandlar ute på öarna och sånt där. Och båtlivet är ju faktiskt en förutsättning för de ska överleva. Mm. Dels är det varven som gör båten förstås, som ligger oftast vid vattnet och i glesbygdsområden. Och sen så är det de som servar båtarna och tar hand om det på vintern som också ska överleva. Utan båtarna så överlever de ju inte. Men turisterna är det som de ska leva på under sommarhalvåret då. Och det är ju förstås en balansgång där, hur många orkar vi ta emot. Havet som resurs, vi ska inte utarma det. Men vi behöver kanske fler turister från både när och fjärran som kommer till oss, öka på välmåendet i näringslivet så att man också kan satsa på miljöåtgärder. Och sen även kanske de turisterna som kommer ut, att de också använder de hotellen och båtarna på ett miljövänligt sätt. Att man tömmer toaletterna i land där det finns förhoppningsvis toatömning, och där man också i skärgårdsmiljön på de här restaurangerna återanvänder skräp, papper, servetter, plast, vad det nu kan vara. Så, och att man kanske förhoppningsvis tar med sig den livsstilen, contact living, när man kommer hem in i stan igen.
Ja, jag tror att man måste över en brytpunkt där, för just nu är det väldigt svårt att källsortera ut i skärgården därför att man har inte resurserna. Men om det kommer lite fler gäster kanske man får resurserna och får ordning på det. Vissa saker kräver faktiskt stordriftsfördelar för att kunna komma igång. Ja, och sen så tror jag också det finns en möjlighet att hitta nya innovativa lösningar. Att man kanske, stordel är ju en sak, men kan man också hitta en småskaliga lösningar som man sen kan expandera till andra områden. Alltså nya innovationer, nya affärsmodeller till att lösa frågor i hotellet i mindre kontexter. Vad tänker du på specifikt då, då? Ja, det är det nya som vi inte vet om att det finns ännu. Men jag tänker just på när du säger att det måste finnas en storskalighet i en skärgårdsmiljö. Fler turister måste komma ut. Inte den separata hamnen kanske, men att det finns system som fungerar som är genomtänkt för en lite bredare populationen den vi har nu då. I beskrivningen av Östersjöstrategin så används ett begrepp som heter blå tillväxtstrategi. Kan du utveckla det lite kort? Alltså kommissionen då tog fram ett meddelande som pratade just om blå tillväxt. Alltså man pratar grön tillväxt, blå tillväxt, och tanken är ju egentligen att man ser en tillväxtsektor i den maritima skärgårdsmiljön. Och där fokuserar man på fyra områden. Del pratar man mycket om mineralutveckling, det vill säga mineraler i havets botten och som finns i havet som man utvinner. Dels pratar man om turistsektorn, och sen pratar man om ocean renewable technology, miljövänlig teknik, havsvågteknik, nya typer av tekniker helt enkelt som finns i haven. Så det är klart att det är skillnad hav och Östersjön, det beror på vad vi menar när vi pratar hav. Men det är liksom fokusområdena som man vill utveckla, hitta nya idéer, hitta nya innovationer. Och när jag pratar nya innovationer så pratar man också om till exempel energisektorn som är väldigt länkad till vattenfrågan. Vatten kräver väldigt mycket energi, energi kräver vatten. Och här, jag kom just från ett möte där man säger att bilindustrin har aldrig fokuserat på vattenfrågor, för att vem tänker att bilindustrin skulle vara intresserad av vattenfrågor? Det tar väldigt mycket vatten att tillverka en enda bil. Och har du då en tillverkning av bilar i ett område som har väldigt svårt med rent vatten, så ska du då tillta det vattnet till att tillverka bilarna, eller ska du ta vattnet till att ge befolkningen? Så att frågorna skär in på väldigt många olika områden. Mm. Men tanken med den här strategin, det är att dels uppmärksamma och sen föra ut de här budskapen lite grann, hur hänger det ihop? Och också då utveckla nya områden. Alltså de här mineralerna vi pratar om, det finns ju mineraler även i våra hav. Vem har rätt till dem? Hur ska vi invinna dem? Och det är ju också långa processer. Så det krävs ju kapital och investeringar för att också få möjlighet att kapitalisera på de här nya affärsmodellerna. Mm. För att koppla tillbaks till dig, Mats. Jag nämnde så förbegående att i många ögon så upplevs båtindustrin vara i någon sorts litet limbo-krisläge. Du får gärna utveckla det och ge oss en bild av hur det ser ut. Men en del i den frågan också skulle jag lägga till. Vad vill båtlivet ha mera? Vad skulle man vilja se mera av och från din horisont för att båtlivet ska expandera och utöka? Vi ska hitta nya målgrupper, kvinnor, unga människor och så vidare. Vad är det som saknas, tycker du? Ja. Jo, vi har befunnit oss i ett ganska tufft läge i 5-årsperiod nu. Först då blev det finanskris och sen blev det eurokris, och nu är det lågkonjunktur med arbetslöshet, och det är klart att det inte gagnar en bransch som egentligen bara jobbar med ens fritid. Det är någonting man drar ner på ganska så fort om man känner att man riskerar jobbet till exempel. Nu är vi en bransch som består av många familjeföretag, små privatägda företag som går ner på sparlåga och klarar sig faktiskt. Så att, ni kan ju gå in och titta, det känns inte som någon kris här direkt. Nej. Alla företag är här, de ställer ut nya fina båtar. Så vi är överlevare helt enkelt, och snart börjar det vända och vi ser lite positiva signaler från USA vad gäller försäljningen. Och då är vår bransch en av de som kommer igång också ganska så fort när man känner att man har lite pengar över. Folk älskar ju att vara på sjön faktiskt. Vi har över 2 miljoner människor ute på sjön varje år. Och vad vill de 2 miljoner människorna göra då? Ja, de vill ha saker att göra. De vill att kommunerna de bor i satsar på båtlivet. Är det 2 miljoner människor ute på sjön så är det en folkrörelse. Det tycker inte vi alltid syns i kommunernas satsningar. Det kommer nu nya riktlinjer kring alltså toalettömningen. Självklart ska vi börja i mycket högre grad tömma toaletterna i land, som det heter, överdäck som vi kallar det.
då måste ju finnas ett system där ute, och där får nog kommunerna hjälpa till lite mer, för små båtklubbar och små varv har inte de möjligheten att investera de pengarna. De får vi aldrig kunna räkna hem det. Om vi vrider den frågan direkt till Lisa, den satsning som EU då tänker sig, ligger i närheten att tänka sig av att den typen av utveckling kan vara med och drivas eller finansieras eller pushas på från statsmakternas sida? Ja, alltså, EU tar ju sina beslut, och sen är ju det vi som nationell stat som ska implementera detta eller diskutera med våra myndigheter. Och det är ju våra nya havs- och vattenmyndighet som vi har representanter här i publiken från, som då har fått uppdrag bland annat att titta på just den här turistsatsningen på bland annat då Stockholms skärgård och i Bohuslän. Så att de har ju sin tur då, det är de som ska verkställa detta. Och det är de två områdena man har valt ut i det här läget att man fokuserar på två områden, turistsektorn generellt och framförallt då som är skärgårdsbåtlivet. Men jag skulle vilja komma tillbaka till en fråga som du nämnde, koppling innovation med båt. Alltså produktion av båtar, det är ju uppenbarligen en affärsmodell. Men kopplingen till skräp och avfall, vad gör vi med alla båtar när vi har förbrukat dem? Och där menar jag på, där vet vi att det finns ett problem att man ställer av båtar och avfall och skräp överhuvudtaget i haven. Och där önskar man ju att det fanns nya affärsmodeller som kunde fundera på att återvinna båtar så man kan tjäna pengar på båten. Alltså resterna av båten. Och det finns ju ett företag som har gjort av fisknät världen över, av dankade fisknät, samlat in, betalat för att få de här som man kanske annars hade gått i haven, och gjort väldigt exklusiva mattor. Och det blir ju liksom ett innovativt sätt att skapa mervärde av skräp som annars hade åkt i haven. Absolut. Vi har tyckt ganska nyligen att det här med skrotning av båtar har varit ett ganska litet problem. Därför att de lever så vansinnigt länge. Men vi börjar inse att det faktiskt kommer att bli det inom 5-10 år. Mm. Om 10 år så kommer det här vara ett inte ett stort problem, för det är så pass få varje år, men dock. Så vi har kommit hyfsat långt i olika tankar kring hur man ska ta hand om båtarna, och så mycket som möjligt ska ju naturligtvis återvinnas. Mm. Hur lång är livslängden? 50 år då? Ja, alltså rent teoretiskt kan den hålla i tusentals år om du sköter den. Mm. Som Magnus Rassi som äger Hallberg Rassi fina varporus. Mina barnbarns barnbarn kommer aldrig se en Hallberg Rassi skrotas om man vårdar den. Och lite så är det. Men det kommer båtar nu. Några ligger och läcker lite olja, och då är inte bra. De måste vi bara ta hand om. Och vi har ju våra, vad kan det vara, 300 servicevarv runt om Sveriges kust. Som skulle vara den som först tar hand om den här båten som ska skrotas. Plocka bort saker som går att återanvända, sälja, tömmer den på oljor och vätskor. Och så kan det komma ett återvinningsföretag och hämta den för senare destruktion någon annanstans. Där glasfiber i det här fallet då tyvärr inte än så länge är ett bra material att bara köra in i en förbränningsugn till exempel. Men den är väldigt bra som ett komplement till sopor och andra avfall. Och hittar man de förbränningsanläggningar som behöver det här materialet, då är det ett värde helt plötsligt. Och det är det vi måste komma till. Vi jämförs ofta med bilindustrin och skrotning av bilar, där man då har ett värde på all metallen. Så är det inte riktigt med en båt. Men vi tycker också, det finns nämligen 60% av alla båtar under 5 meter. De är väldigt små, de här båtarna. Det är oftast glasfiber, trä, inga motorer alls överhuvudtaget på dem. De tycker vi kan gå till återvinningsstationen. Kan man slänga en takbox, en hammock och en gräsklippare, så kan man väl slänga en liten båt delad upp i två till exempel. Så där får vi diskussioner med Avfall Sverige, som nog inte vill ta på sig det ansvaret om man inte får betalt för det. Och det handlar inte om pengar. Folk vill gärna betala för att bli av med sin båt. För det är ju ändå miljöälskande människor så att säga. Men i dagsläget vet de inte vad de ska göra av den. Och det är det som är problemet. Mm. Vi måste bygga upp det här systemet. Vi har en tanke och vi har ett riksdagsnätverk bland riksdagsledamöter som nu vi ska få träffa och berätta att vi har en plan. Bra. På servicesidan, om man tänker sig där, vi har pratat om eventuellt möjligheter att skapa nya näringar och utökat serviceutbud. Vad mer ser du skulle behövas? Är det en förtätning av serviceutbudet längs kusten, eller är det djup eller bredd som krävs så att säga i utbudet? Vi skulle haft gästhamnarna med här idag, känner jag. Det är dit man tar sig mångt och mycket och kunna hyra en cykel, få en för alla levererad i sittbrunnen på morgonen, veta vart man ska ta vägen på dagen, hitta på olika saker. Vi är rädda för att kommunerna
i allt högre tar i anspråk kustnära remsor och så och bygger bostäder, för det tjänar man mer pengar på. Det är en stor fara. Och samtidigt så bygger man då för människor som vill bo vid sjön, och så gör man inte tillräckligt tillgängligt för människorna där att ha en båt sen. Så det skulle behövas fler platser att ha sin båt permanent på. Det är inte så mycket kring turismen då, men det ska man nog göra i de områden som redan har båtklubbar och mariner, så att man inte ytterligare påverkar miljön i nya områden. Så man ska vara försiktig kanske att bygga ut på nya platser, men förtäta där det finns, där redan finns en anläggning. Och sen kanske man skulle kunna hitta nya innovativa sätt hur man kan hyra och komma åt en båt. Idag måste man nästan äga en båt för att komma ut i skärgården. Du kan åka i Stockholms skärgård med skärgårdsbåtarna. Men enklare, flexiblare sätt att hyra en båt, låna en båt en viss tid och kanske paketera hela den serviceupplevelsen som finns i skärgården på ett sätt som blir rätt tillgängligt, även för den som inte är svensk eller från området. För idag måste du nästan känna till vilka hamnar som är bra, vilka restauranger du kan söka, men det krävs ändå en viss insats. Det finns ju mycket kring paketeringen av de här satsningarna som man ska kunna göra. Alltså det här behovet av att äga har ju helt förändrats. Inte bara i båtlivet utan i många sammanhang. Man vill ha friheten. Bilpooler till exempel, det är både miljöriktigt och ett skönt och slappt sätt att ha en tillgång till en bil. Jag tror att det har fördubblats antalet utställare här som visar på något som heter Dela båt eller Båtpoolen eller Marinpoolen eller hyrföretaget och sådär. De poppar upp nu. Man vill inte äga saker, man vill ha pengar över, tid över till annat. Och det talar för det här som du säger, att det är jättebra. Vi vill att folk ska komma ut på sjön, men naturligtvis inte att det ska belastas hur mycket som helst. För att koppla tillbaks till vad du sa tidigare, Lisa. Vad kan de nationella delarna, det vill säga Sverige, göra för att skapa incitament till en utveckling kustnära små städer som gynnar båtlivet? Och Mats, de företag som Mats företräder, kan man hitta några konkreta saker som det här kan resultera i? Frågan är då, när man pratar om att man ska hitta nya områden och utveckla nya idéer, nya tankar, konceptualisera, dels av våra myndigheter för att det är uppdrag att titta på hur man kan liksom stödja de här processerna kring turismsatsningen. Sen tror jag att det är väldigt viktigt att komma och poängtera att de här nya idéerna, vad som krävs i varje lokal kommun, i varje vik, i varje bord, måste också komma underifrån. De initiativen kommunerna känner själva och vet om, vad är det som är bäst för vår region, vad kan vi göra här? Ibland kan det vara väldigt svårt att lägga ut väldigt tydliga riktlinjer som ska gälla hela Sverige. Men, så det tror jag är viktigt att poängtera. Men sen har vi vår havsplanering, havsförvaltningen, som kommer komma nu. Och den är väldigt viktig, precis som du berörde tidigare. Det vill säga, vad ska ägnas åt båthamnar? Vad ska vi bygga vindkraft? Vad ska vi se vad vi kan utvinna i till exempel aquaculture, alltså mat från haven? Att man också har någon form av övergripande plan för hur ska vi använda våra hav. Och om vi tittar på land så finns det en otrolig massa planeringar och detaljplaneringar, översiktsplaner, hur vi använder vår mark. Men när man tittar på haven så är det en ganska begränsad, så att säga, diskussion om vad ska vi använda haven till. Och där är ju vi från regeringen, som vi nu kommer komma ut med till sommaren förhoppningsvis då, en väldigt tydlig inriktning hur de här havsmiljödirektiven ska implementeras. Och det är ju viktigt att det blir en enhetligt sådant budskap. En fråga till dig, Mats. Ni är ju medlemmar i Båtmiljörådet, som jag förstår, det är väl myndigheten i Göteborg, HaV, som sitter ordförande. Det är väl kanske Thomas Johansson då. Ja, det är det. Och en imponerande bra, det är väl en 12-punktslista där som är ganska tydlig. Känner du i sådana sammanhang, för du är med och företräder Sweboat, känner du att ni har fullt gehör för era frågor, era problem, era önskemål? Ni är en viktig näring, och dessutom historiskt, den har funnits i Sverige i alla tider, båtnäringen i någon form. Känner du att ni är med i matchen där? Med i mars. Intressant fråga. Vi är ju den som då tillverkar och säljer alla de här båtarna, så som vi sen sitter och pratar om hur vi ska ta hand om vad gäller miljöpåverkan. Så att å ena sidan är vi ju lite bad guys i de sammanhangen, alltså i miljöfrågorna. Som näring betraktas så pratar vi inte så mycket om det där. Men vad jag känner är att ju mer jag är där,
ju mer vi träffar varandra och ju mer vi har varit ute på sjön tillsammans och tittat på säl och havsörn i oktober, när man förstår det fantastiska med att vara ute på sjön, så får vi mer gehör för våra frågor. Och jag brukar säga att hjälp oss att bli bättre. Vi behöver kunskapen, vi är inte kemister, vi är inte biologerna som kommer an den här saken, men vi lovar att vi gör vad vi kan om vi får höra vad det är vi ska göra. Vad är okej och vad är inte okej? Och vi ser det också som ett helhetsperspektiv att när vi tillverkar båten, det är väl kanske där vi har kommit längst nu tror jag, att den tillverkas med så kallade slutna vakuuminjiceringstekniker och sånt där, så att utsläppen är ju nästan noll och intet nu jämfört med 30 år sedan när det stank på 10 mils radio när man kom i närheten av en båtfabrik. Där har vi kommit jättelångt. Bränsleeffektiva skrov. Starkare skrov, tunnare skrov, lättare skrov som gör att man behöver mindre motorer. Då drar båten mindre bränsle och sen blir en god spiral av det. Där har vi kommit mycket, mycket långt nu. Det börjar hända saker. Så den biten som är kvar, det är toalettutsläppsfrågan till exempel. Andra bränslen på sjön. Vi får ofta frågan varför det inte går att köra båtar på etanol. Ja, vi önskar att vi kunde det, men det härsknar i tanken i en marin fuktig miljö. Det står stilla under vintern och så blir det bakterier och så får man maskinhaveri istället. Och går på grund och så är det en säkerhetsfara. Får vi säga allt det här, då får vi ju höra ja. Kan du inte ta det här också med alkylat, drivmedlet? Ja. Hur många dagar har vi på oss? Det är många som frågar och många som pratar om det. Varför finns inte sånt drivmedel att köpa? Det är ett tröttsamt moment 22 och jag har ivrat för alkylaten i snart 5 år. Nu har vi Lisa här som har regeringens öra. Tills för ett par år sedan, om jag tar mig själv som exempel, så hade jag en tvåtaktsmotor. Jag tankade den på alkylat på min mack på Ingmarsö i Stockholms skärgård. Det fanns på pump. 40 öre dyrare, det var inget snack om. Det var ju bara att börja tanka det stället. Jag pratade med mackägaren varje sommar, varje gång jag var där, hur går det och sådär. Nej, folk vågar inte satsa på nytt bränsle. De köper gamla vanliga för att de är traditionalister helt enkelt. Rädda för att det ska torka ut slangarna och så vidare. Mackägaren tröttnar och slutar sälja bränslet. Och så finns det bara kvar på 5 liters dunk på vanliga landmackar. För 20 kronor liten. Och då är det svindyrt. Mm. 30 kronor liten. Till och vem köper det? Ja, kanske man har en liten 5-hästars motor man kör några timmar med varje sommar. Då tycker jag man ska det. Men man kan inte riktigt argumentera för med de kostnaderna. Och jag kan inte skylla på sjömackarna, för det var ingen som vågade köpa av dem. De som var duktiga och modiga, de satsade på det. Och jag åkte själv runt och försökte, jag ville verkligen göra någonting bra av det där. Vad är era kontakter med till exempel då miljödepartement eller andra? Hur resonerar man kring det? Det går ju teoretiskt sett att kräva skattebefrielse på produkter. Precis, i frågan. Vi som alla andra branscher vill ju att vi ska få subventioner. Finns det rotavdrag måste man ju få någon annan subvention till oss, tycker vi. Jag tror att regeringen i dagsläget, de är ju inte särskilt bidragsvänliga. Och det är nog bra egentligen. Vi ska inte bygga upp ett bidragssamhälle förstås. Men vi vill ju kriga för vår sak. Jag tycker det har varit ett ypperligt bidrag att subventionera den. Den är redan subventionerad, men det räcker inte för att den är dyr att framställa. Men då måste man över en övergångsperiod kanske då ta ännu mer bidrag där. Nu är det så att det här bränslet är bäst för tvåtaktsmotorer. Nu är det lite teknik, men den gamla typen av båtmotorer. Ni ser inga sådana här inne längre. Det är fyrtaktsmotorer, bränslesnål och så vidare. Där gör det ingen nytta. Men det finns ett par hundratusen kvar. Just det, de blir färre och färre. Och då är det här kanske fel att satsa på det här, utan det är kanske bättre att satsa på ännu bättre teknik i nya motorer. Men det är en utfasning på sig 5-10 år till, där det här borde finansieras på något sätt. Okej. Någonting ytterligare väldigt konkret, Lisa. Vad kan du se framför dig som rent konkret kan komma ut för att skapa incitament för lokalt företagande inom den här näringen runt om våra kuster, som kan komma ut av de satsningarna som man vill göra från nationellt håll och genom EU-strategin då? Mm. Alltså jag tror att utkomsten, vad man vill exakt ha ut av det, är väl ganska tydligt egentligen, att vi vill ju ha mer liksom företagsamheten i regionen, använda haven, men använda haven och skärgården på ett sätt som gör att man vårdar och bevarar, men att man också kan använda. Det är ju en förutsättning för att vi ska kunna utveckla haven, att det också att det är rent hav i den mån. Så att vad vi vill är ju att få en ren skärgård, ett rent hav, där man kan utveckla turistsektorn. Jag tror inte att det finns någon som vill åka ut i skärgården och lägga sig i en vik där det är fullt med algblomning och grannens båt har precis tömts. Jag tror inte det finns någon som skulle vilja hoppa ner i det vattnet och ta sitt morgonbad.
även om det är en strålande dag. Så att, det vi vill är ju verkligen att skapa en ren naturmiljö, en upplevelse där man kan använda de här incitamenten. Vad kan det ta för konkreta former för att underlätta då att skapa det ytterligare lokalt näringsliv och som utvecklas inom hållbara produkter och tjänster? Alltså jag tror inte det är någon skillnad om man pratar utveckla företag i maritima sektorn eller man utvecklar företagen liksom i land. Och vi var inne på det här med att man ska ge bidrag, och en parallell till det du säger är att om man hade gett bidrag till den här typen av då liksom den typen av bränsle, om man bara ger bidrag, då hade man ju utvecklat en struktur som blev bidragsberoende. Och sen som man säger då, så långsiktigt så har man då byggt upp en struktur som egentligen inte är långsiktigt hållbar. Och det är liksom, en parallellen är ju lite grann att se hur ska vi kunna få igång den här typen av nya tankar och nya företag. Det tror jag hänger ihop med liksom politiken i övrigt. Man ska ju inte ha ett bidragsberoende, absolut inte. Det här är ju en övergångsfas till de här motorerna fasats ut. Det är därför man skulle ha under den perioden. Sen ska man naturligtvis inte bygga upp varken produkt eller affärsidéer på bidrag. Det är ju självklart helt fel. Men när det finns en puckel att kliva över så kanske det är ett bra incitament att ändra folks beteende. Det är det det handlar om. Och det tror jag är mycket att attitydförändring och få folk att förstå. Alltså okunskapen är att öka kunskapen kring just betydelsen för haven som en resurs. Och där har ju er utställning som står där borta en väldigt viktig betydelse. Med skräp, hur vi hanterar skräpen, hur vi tömmer våra toaletter i hamn etc. Hur vi målar våra båtar. Mats, den strategi som är lagd och det som Lisa beskriver borde du vara glad för, antar jag. Fokus mycket på båtliv som en del av friluftslivet och turism. Vad ser du framför dig låt oss säga 5 närmsta åren? Vad är viktigt för att din bransch ska kunna utvecklas lönsamt utan bidrag då? Vad ser du framför dig? Det kanske är en önskelista ute efter, men om du kan lista 1, 2 eller 3 så... Ja, nej, men det handlar mycket om att när man lägger till på kvällen så ska man ha någonting kul att göra. Det ska finnas en plats att vara på. Det ska finnas bra källsortering, för det tror jag alla vill. Det är man van vid hemifrån nu. Turismen, oavsett om den kommer utifrån eller inom landet, är jätteviktig. Och vi brukar säga att vi är en del av turismen, för att många går ner till en hamn för att titta på kvällarna också. Man är inte båtmänniska själv. Man går inte och kollar på båtar och tittar när någon kommer och lägger till och skrattar lite om de lägger till fel och sådär. Och jag tror att vi är en del av turismen, men då måste vi också få tillgängligheten, och det är mycket kommunerna. Det är mycket kommunerna som ska se till att båtlivet fungerar på orten, men man kan också ta emot gästande människor från när och fjärran. Lisa, har du något avslutande då kring hur ser du att det här kan påverka Mats verksamhetsområde? För det är ju därför vi är här, att se hur vi kan hjälpa Mats utveckling. Ja, alltså Mats per se vet jag inte vad han vill hjälpa. Han behöver inte personlig utveckling, men hans medlemsföretag. Jag tror vi löser mycket om vi alla börjar segla. Får jag säga det? Ja. Lugnt och fint. Miljövänligt. Nej, men jag tror att vad vi vill är ju att vi ser, alltså budskapet är ju att vi vill se, som jag har sagt, haven som en resurs där vi kan utveckla och ta tillvara på de möjligheterna. Och en dimension som jag inte pratade om förut, men det är ju också hela den här aquaculture matsektorn, alltså alger, mineraler i vattnet, som också kan bidra till liksom en annan typ av industri, alltså livsmedelsindustrin. Hur kan vi utveckla och ta tillvara på det? Det hänger ju också ihop med turistindustrin, restauranger, har liksom en nära äkta matupplevelse. Så att, jag menar, väldigt brett holistiskt sett, hur ska vi kunna ta in alla de här tillfällena? Och då är ju liksom ni är ju en aktör, men jag tror att ni måste ju också, precis som vi alla, samverka. Jag tror att det är liksom utmaningen, att kunna samverka och hitta samarbetspunkter, hur vi gemensamt kan leda framåt, för att man kan inte göra det här själv. Som båttillverkare så är det svårt att driva alla de här frågorna själv, utan man måste gå ihop med olika aktörer och hitta liksom samarbetsformer. Och det är ju någonting som vi uppmuntrar och är delaktiga i. Och i Sverige så är vi rätt duktiga på att hitta lösningar. Vi har ju till exempel en fantastisk struktur då i till exempel båtmiljörådet. Ja. Som måste vara unik, tror jag. Vi hörrar för det du säger faktiskt. Och vi har båtmiljörådet, och med automatik tillgång till 17 olika organisationer som alla egentligen, ja, totalt innefattar hela
Ja, inte gästhamnarna tror jag förresten är med. Mm. De är en viktig aktör där. Men då har vi allihopa, de som använder båtarna, de som tillverkar båtarna, de som tar emot båtarna i gästhamnar och på varv och så vidare. Det är så vi kommer framåt. Och vi har alla organisationer och alla vill åt samma håll. Så att härmed bjuder jag in Miljödepartementet till att vara med ofta i miljörådet, båtmiljörådet. Gott. Hörrni, jag tänkte avsluta här lite grann. Är det någon av er som har någon fråga, synpunkt, fritt fram? Eller har vi varit så heltäckande i ämnet? Klockrena. Jag tror det. Slut. Det är ett duktigt par. En applåd är de värda. Och tack för att ni lyssnade också, ni. Tack så mycket. Tack så mycket. Tack. Tack själv. Tack.